Och Jocke är fortfarande grå på inte tycker jag kul. Ja. Hur känns det? Det känns. Det känns. Okej, det känns. Det hur var det tänkt du än? Ja, just det, just det. Det blir jättesnyggt, kolla! Vad ser du där? Det är en design... sten där. Då blir det ännu mer fula. Ja. Det här går ju bra. Då ska du se min ser ut som jävla... ser ut som jävla fisk. What? Det ser ut som en slickepinne. Jag vet inte. Om jag sätter så... inte så. Och vänta, jag kanske har en idé. Nej, pappa, mår det bra? Nej, inte så. Jag blir ju fett sexy. Och... Sen bara testar vi... att... Åh nej, jag har fastnat. Alltså. Ta trä. Ja. Oj. Men, vad fan? Det är typ ett osynligt försvinn, så. Please, vad snyggt. Alla mina byggskills att det är försvunnit, jag vet inte varför. Vad är det om man sätter en sten där istället? Säkert antagligen fult, men... Det kommer bli skitfullt. Ja. Jag ska jag plåta. Okej, okay, kanske. Oj. Så. Då ska man liksom gå in här. Typ som Jukka har sitt hus där bak. Funkar det bättre med trä? Jag vet inte om jag ska ha ullen där eller inte. Fan. Why? Vad? Herregud. Okej, okay, det kan väl funka på ett sätt. Nej. Oj. Inte att det inte kommer funka utan att mitt var fel. Jag hatar att bygga tak. Okej, okay, jag går över till dig. Kolla hur det går för dig nu. Åh oh, nej, det kommer skratta. Kom inte! Tjena! Tjena! Jag är en anslagstavla. Ja. Nej, men jag vänder. Kolla här. Jag vet inte om jag ska ha att det här ska vara sten, alltså väggen ska vara sten och ramarna ska vara ull eller tvärtom. Vad tror du kan vara bäst? Jag tror sten är bäst som ram. Jag kanske skulle ha cobblestone. Eller bara vanligt trä eller logs kanske. Ja, testa. Jag testar fan. Har du man kan köpa? Logs eller? Logs typ. Ah, inte riktigt än. Please. Eller jag har dark. Jag har dark oak. Ganska mycket. Ja, det kanske man kan testa också. Kom hit så får du kolla. Ja, var är skräphuset? Ja, skräphuset. Seriöst, döpa. Du får döpa om det här på skylten. Ja. Vad tog du vägen? Ja, det gick upp. Ja, här har du dark oak. All right. Okej, du får två stacks bara, eller? Sorry. Nej! Två stacks till mig, okej, men ja! Du får två stycken. Ja, visst. Ja, bra, två stacks. Jag börjar med två stacks då. Två stacks. Asrikt, eller typ. Mörkt trä. Typ där, du behöver vinna igen på, vad heter det? Lotteri. Ja, men jag har vunnit typ tre gånger. De sa någonting i sin stream, typ att de hade satt ut skyltar, typ såhär, att skriv ditt namn, bara för att det var någon som hade skrivit why you do this.
Oh my god. Seriöst. Ja. Vad lame. Och så fort jag hör det så skrattar jag. Jag tänker fortsätta skriva det. Why are you doing? Vad fan? Bästa namn. Eller bästa meddelande. Ja. Man kanske skulle ha så. Ja, så kör vi. Ja. Det är superbra. Jag kör så som tak. Det känns lättast. Det gör du. Ja, det gör jag. Den ska bytas ut, den ska bytas ut. Så det här ska bli mitt riktiga hus, kan man väl säga. Ja. I ull, fett mysigt. Ja. Fett, fett nice. Det är fett men nice. Fett men nice. Så, och sen så river vi lite här. Så. Oj. Han har mest sätter bara ett stenblock där. Det ser faktiskt inte så jätte. Det ser faktiskt bättre ut. Det gör det. Ja. Fan, det kommer se jättekonstigt ut. Men det kanske blir nice sen när jag bygger mer på det. Jag vet inte. Jag får riva om det är dåligt. Ja. Här ska det vara längre, typ så här kanske. Nej, så. Sådär. Räckte precis med logs. Nice. Det är nu det smäller. Det är nu det händer. Oj. Ska jobba. Och så, nu borde taket vara klart. Eller på utsidan. Ja, självklart. Ja, det får vara så. Det är ett simpelt. Husen då. Mitt hus är simpelt. Det är typ så här fett high tech om man kollar på mitt. Så. Nu kör. Ja. Det här ser väldigt konstigt ut, men nu kör vi på det. Vad är alla fönster? Efter. Jag gillar inte fönster. Fönster är för noobs. Nej, men jag ska sätta dit fönster sen, tänkte jag. Nej, okej. Frågan är om man kanske skulle byta färg. Jag gillar dark oaken då faktiskt. Ja, men jag tänkte på ullen. Ah, jo. Men jag vet inte. Jag har faktiskt inte kollat så jättemycket på hur liksom dark oak ser ut. Jag bara på något sätt för skojs skull högg ner massa dark oak. Det är bra. Ja. Men jag har aldrig testat att bygga ett hus med det. Så det ser ganska bra ut liksom. Ja. Det är bättre om man bygger så i den stilen. Tror du? Ja. Ja, men då gör vi så. Ja. Man kanske skulle ta typ orange för att epigranumness. Jaha. Så lägger vi in lite grönt. Ja. Och lite gult. Och... Ja, det var ju känsla för det här, vet du. Ja. Ernst skulle vara stolt över mig. Ernst. Ernst. Han skulle bara shit. Man blir vet. Ja. Ernst. Ernst.
Jag gillar att Andres sak flyger verkligen i luften. Ja, just det, hans jävla kister och sånt där. Men om man någonsin kommer ta bort dem. Jag har ingen aning. Han säger att han ska bygga ett hus snart, men... Där? Nej, vet du. Är vi Andar? Ja, just det. Men han har inte börjat någonting alltså. Jo. Hur mycket cooked chicken har inte han? Jag tror jag får göra ett... Eller får ett högre, annars blir det så jävla lågt. Så. Det här blir ju kanoners. Ja. Ja. Jag måste hitta något mer hus i typ Zelda och bygga. Det kan du göra. Ja. Och så har vi lite fönster, ett där. Då kanske inte hus som har mega stor skorsten. Ja. Jag tänkte på det. Extremt jävla fet värstingskorsten alltså. Det är nice. Alltså, så jag tänker klippa in i mitt klipp nu en bild på liksom originalhuset på spel. Så får alla se hur mega stor skorsten det är. Gör så. Jag måste kolla om jag hittar en bra bild, annars får jag göra det själv. Så, det här fula huset jag byggt nu nyss, det ska jag bygga en gång till. Det är nice. Det är nice. Åh, gud vad den låten fastnar nu, vet. Det är typ någon Malvins Studios låt. Ja. Just det, finns en grej jag nog inte har eller visat i ett klipp. Min... Det var det ojämnt igen. Ja, typ automatiskt, jag vet fan. Den vet farm. Ja, jag måste kolla också. Ja, kom till var mitt... Var är den? Kom till mitt skräphus. Ja. Allting är till mitt skräphus. Oj. Kom ni här, ja. Jag är med. Ja, det var du. Och så kommer ni är här. Är den ny eller? Har jag sett den? Nej, jag tror inte jag har sett den. Den är ganska ny. Hittad. Här. Ja, den har jag inte sett. Vad man gör är att... Ska se. Okej, det är, vet du. Sån ny. Alla är fyllda med barnbil. Så vad jag gör är att... akta lite, ja. Ska se. Vänta, vet du. Vilken är det? Okej, den. Nej, jo. Så sätter vi igång. Så. Jävlar. What the fuck? Jaha, den flyttar alla block. Ja. Så sen är jag klar. Jag så. Jag kan stänga av någon. Fan vad awesome. Ja. Dock inte min idé, men. Han fick den från mig. Ja. Och sen är det, ja just det, vatten där, ja. Det är ganska simpel byggnad, men ändå så här. Ja. Ja, rätt smart. Ja. Ja, mycket bra. Vi får 5 av 5 på dig. Ja! Och du får 10 av 100. Jag ska... för att du inte kom på den själv. Ja. Den här får du minus för. Ah. Jag tänkte göra en sån, vet du, kofarm fast med gris istället där jag hade min kyckling ifrån. En rare piggy tycker om det. Han skulle gilla det, garanterat. Jag tänker ja. Man ska göra det av... orange? Nej. Jag tar med mig lite limeblock. Oj, det var en spindel. Ska vi sova? Ja. Jag såg mitt skräphus. Jag ska säga att det är om det är skräphus. Gör det. Ska se. Oh, jag hatar man kan höra netherportalen här från min säng. Det är så här. Jag måste somna till det varje natt. Det är så jobbigt. Craft Jockes skräphus. Snyft. Sådär.
Och Jocke är fortfarande grå på 90GQ. Ja. Hur känns det? Det känns... Det känns. Okej, det känns. Nice, jag förstår att det känns. Jag skulle verkligen säga någonting, men jag hittar inte något bra ord. Det känns. Det känns. Jag tyckte det var det bra. Oh, jävlar! Det känns. Ska vi se ett creeper trick? Ja. Ja, jag måste bara hitta. Se till om du ser någon creeper. Okej. Det kommer bli så jävla awesome. Jag ska visa hur man kan flyga upp på vilket tak som helst. Åh, där är en creeper, kom. Bakom hus. Bakom hästfarmen. Inte hästfarmen. Stallet. Han typ lurar in den då, typ slaktar i hamburgare var nästa. Nu så, vi kollar. Av. Okej, okay, upp här då. Okej. Okay. Stallet får nytt namn, McDonald's. Ja. Kom nu. Ja, kolla på mig. Nej, fan! Du skulle sett förut, jag flaggade typ hur långt som helst. Ja. Jag är skitcreeper, så jag är en bebiscreeper. Okej, okay. Ja, nästa gång. Nästa gång lyckas. Nästa gång. Nej, men jag gillar häst... eller mer McDonald's. Ja, det. Ja, fan. Det var ju två... Det var två zombies här inne som jag hade lockat in. De är bort. Ja, jag har till livet. Åh, en creeper! Yeah. Var är du? Jag går tåget. Kom hit! Ja! Snart där. Är du vid stallet fortfarande? Eller McDonald's? Ja, ja typ. Vad fan gjorde du där borta? Jag skulle gå bort till höghus igen, vad är det? Okej. Okej. Jävlar. Nu smäller det. Nej! Fan! Okej, okay. Jag är inte MLG på det längre. Mina krafter har försvunnit. Next time. Varje gång. Åh nej. Det var mycket fel. Ja, mycket fel. Inte bra fel. Inte mycket bra fel, nej. Vänta, hur fan blir det nu? Ja, så. Här blir det upp. Ja. Jag visade aldrig i något klipp hur XP-farmen ser ut nu. Så här ser den ut, ja. XP-farm? Ja. Du har inte sett den, eller? Nej. Oh, okej. Nej, jo, kanske. Jag tror Piggy visar den. Jag kan ta en till titt, för jag visar aldrig. Okej. Gå till höghusen, typ. Ja, kommer. I alla fall till typ Piggys Empire State. Där ser man. Ah, tjena! Tjena! Ja, just det, var ju den som var här nere under vattnet. Ja. Jävla random. Typ Piggy frågar mig, vill du ha en hemlig väg eller en riktig väg? Då tog vi en hemlig väg. James Bond-väg. Så här ser det ut just nu. Ja, det är snyggt med så här mörka andra. Ja. Ja, men här är fan... Ja. Då ska man växla mellan VN-farm eller XP-farm. Det lät som fan om man hade... Ja. Ja, där. Nej. Jag gjorde bara irriterande klick sådär. Ja. Åh, hej, tjej! Åh, jävlar! Aj, det var fan skjuten. Just det, sen la ett André till såhär kö-steg. Så typ om någon står redan här och farmar, då ska de andra som står i kön stå här. Jaha, okej. Okay. Det är så det fungerar. Ja, det är ett mått. Eller här kan vi se. Jaha, det var inte här man klättrade upp. Jag tror det. Ja.
Ja, nu står här. Vad fan? Jaha. Så. Och så är det jättemånga som så här klickar på lampknappen och undrar vad den gör och inte kollat här inne. Vad står du och väntar på? Fan, det kommer ingen.